Det är ingen fara det här. Helvete. Skacka, kan du hoppa in här? Eller nej, gör inte det. Vänta lite. Skit i det. Skit i det. Vi har lite besvär här. Hur går det, kom? Vi har lite problem med flygmaskinen just nu, men jag återkommer så fort jag är med in. Alltså, jag kommer inte upp i luften. Det är taget. Ja. Jag är osäker på om du kommer gå det här. Det här ser lite märkligt ut det här. Soppa. Där. Har tankat? Ja. Tankar du? Ja. Fan vad bra. Tanka fullt. Jag har bara två dunkar. Ja men tanka för helvete. Ja, jag håller på. Bra, bra, bra. Sen får du sätta det. Jag sa att det skulle gå. Det var ju det jag sa hela jävla tiden alltså. Men det är ju som vanligt ingen som lyssnar. Jag har fått i 20 liter. Ja, vi behöver nog lite mer. Vi behöver fler. Ja, jag väg och tankar alltså, då. Den drar ju soppor och bara står här. Vänta, går den köra nu eller? Ja, det kanske det gör. Men du, kom hit här. Jag kommer ta hand om hon. Sätt andra den här nu och se så sopparna kommer i. Har du fått i soppa? Ja visst. Flyga till vägen nu, Milo. Hur mycket har du fått i då? Femtedel. En femtedel. Hur många dunkar behöver du då? Ja, då kommer vi behöva minst 6 dunkar till. Ja, det är bara att åka och lösa den. Måste kunna landa någonstans och tanka. Var finns det möjlighet till? Ja, vart då? Finns det någon enhet som skulle kunna plocka en utan tak? Den vid Sandy Shores flygplats. Bättre om kliver ur. Ja, vi flyger dit. Och är det så, där kan man ju fylla dunkarna. Ja, men det är perfekt. Ta med dunkarna så flyger vi dit. Tycker synd om Kjell alltså. Nej, det är lugnt. Ja, nu ska vi se. Nu har vi skitlite soppa så det får vara ilfart dit. Kan du inte berätta lite om din barndom, Milo? Min? Nej, jag tänkte på den andra Milo. Nej, det fanns bara en eller? Ja, jag vet inte, den är ju buggad. Lite kul var det Milo. Ja, barndom var väl inte... Fan, det börjar bli så här lågt i tanken igen. Alltså. Men vi tar höjd här så att skulle det skita sig så har vi tillräckligt med fallhöjd. Mm. Ring till Kjell och säg att vi är på väg. Vi ska bara stanna på väg. I minus. Vi kan inte ringa och säga att vi ska stanna igen. Någon av er som har kontanter på er. För man kan bara, de tar bara emot kontanter för bränslet. Nej, men jag är säker på att vi kommer kunna tanka den här. Du tror du? Ja. Ja. Stänga av vägen och så ska det komma det bilar som inte fattar att det står en helikopter där. När de ser den här, du tror inte att de fattar att den står där?
gatan så gör de ju inte det. Nej, men då skjuter vi dem. Det är inte svårare än så. Du har ju ett tjänstevapen. Milo, har du skjutit någon gång? Går. Bra. M eller Hakim. Jättebra. Är det sant? Jag och, när jag och Kjelle kom till platsen hoppade han av en hoj och sköt mot er. Vad är anmälan på det ärendet? Det ser jag. Det står ju en jävla skylt där. Glömdes det bort att göra ett ärende? Nej, han dömdes ju. Okej, nu får ni vara med här. Jag tror den där lilla skylten där är ganska hög. Ja, vi kom faktiskt. Jag trodde jag kom fan inte ihåg den, men... Ja, det är på det berömda håret alltså. Eller? Vad gör du för bedömning? Jag tror vi klarar det. Nej, det är något annat där också. Ja, det är din... Nej, det är din... Det är din krok bara. Nej, det är det inte. Jarko, jag kommer behöva dig i förhörsrum nummer 1 där kom. Kan man hålla? Ja, jag kommer direkt. Det är lugnt. Dunkar. Ja, nu fyller vi upp. Nu tankar vi den här jäveln i Sandy. Jag har inga kontakter. Ja, men det vill bara springa till en bankomatjävel då. Vad finns det då? Ja, det finns väl en i bort Sandy sjukhus. Eller så. Jag behöver lite tankkort. Va? Ja, jag behöver lite tankkort. Ja, där har du det. Blir inte kidnappad. Nej, ja, jag fyller upp. Ja, bra. Milo, hur många hundralappar behöver jag ta ut? Nej, det är lugnt. Jag kan ta på krita och sen ta ut pengarna. Han tar på krita. Tankar är Sandy på krita. Ja. Vi kommer få twittra ut här att soppan är slut. Varför slänger du ut ditt kort för? Ja, det är ju funktion. Borde någon kunna aktivera? Kan du aktivera det? Du har väl tillgång till det där? Nej, det har jag inte. Men vad fan har du? Det är Ella, så det är Ella och D2. Ja. Jag har kört fast i alla fall, så att... Ja, vi är i Sandy och tankar nu, så att vi är hos dig inom några minuter. Var det provskjutning här på stationen, kan? Sådär. Ja, jag är i kanalen, eller floden emellan där. Jag har twittrat ut nu i alla fall. Ja. Ja, det var mycket. Det var omsorgsfullt. Ja, vi behöver göra det. Hur mycket är det kvar nu? Är det fullt? Ja, Milo, vilken jävla fan. Fan vad bra, men då vet vi. Då har vi alltid det här som en tankningsplats nu. Med Milo med dunkarna.